Idag är det internationella dagen mot trafficking. Med denna dag vill vi uppmärksamma barnen, flickor och pojkar som varje år faller offer för människohandeln. Trafficking är en term definierad av FN. Ett annat ord är människohandel, vilket innebär att man genom våld, hot eller kidnappningar tar kontroll över en annan person. Det kan vara svårt att tro, men tyvärr så sker trafficking fortfarande. Detta drabbar barn, både pojkar och flickor, men även kvinnor. Sexuell exploatering av kvinnor och barn är en av de mest lönsamma formerna av människohandel i världen. Med årlig omsättning som uppgår till 99 miljarder dollar. Varje år faller 40 miljoner människor offer för trafficking. 71% av dem är kvinnor och flickor. Majoriteten av dessa blir sexuellt utnyttjade. 152 miljoner barn i världen sitter fast i barnarbete. 73 miljoner har tvingats in i de värsta formerna, såsom sexuellt utnyttjande, handel med droger och rent slaveri. Trots allt elände som sker runt om i världen så finns det hopp. Islamic Relief, men även andra organisationer, jobbar med dessa frågor dagligen. Jag vill verkligen tacka alla som har visat stöd eller stödjer Islamic Relief. Utan er så skulle vi inte kunna klara av detta arbete.